Ja, Stefan, grym insats idag. Ja, tack så mycket. Det som jag var med på i alla fall kändes bra, tycker jag. Det känns bra faktiskt, riktigt bra. Och varför fick du kliva av? Det är en vana ni har här med att ni byter lite då och då. Ja, precis. Nej, jag fick en sträckning i baksida lår redan efter någon minut där i första, så försökte jag hålla mig kvar i matchen så länge det gick, men till slut så gick det inget mer. Var det samma skada som senast? Nej, då var det bara vanlig kramp, så nu var det en sträckning eller bristning då. Får vi se vad det är för någonting. Varför gick det så bra för Djurgården idag? Jag vet inte, jag tycker vi i första gör de lite bättre än vad vi är. Sen i andra så drar de på sig lite utvisningar och vi har ganska bra effektivitet där, så får vi få lite matchen dit vi vill. Men sen samtidigt så känns det som att Linköping kanske inte bjuder upp riktigt. Men jag skulle vilja hävda att idag så är det en målvaktsvinst. Det är målvakterna som lägger grunden till segern idag. Nej, jag vet inte. Det känns som att det kommer upp ganska bra i första perioden när det behövs. Och sen sköter det sig det mesta av sig självt resten av matchen, tycker jag. Västland är stabil sista och det var inte så mycket chanser i andra. Så att det känns som att det var första som var bra för min del. Sen andra tog utspelarna. Hur viktig var den här segern? Jätteviktig. Det var, vi behöver ju alla poäng vi kan få nu, och speciellt 3 poängar. Vi ska upp över det strecket och sen vidare upp mot nästa streck. Hur mycket grubblar man på sånt här när det inte går så bra? Liksom, har du några, liksom, tänker du när du är hemma och sånt där, man ska sova, eller lyckas du klara att koppla bort det? Nej, det är svårt. Det är klart att varje gång man ser tabellen och ser allt snack eller hör allt snack så blir det, så är det klart man funderar på det. Och det hade heller legat i toppen liksom. Men nu är det som det är, och det är bara att försöka göra bästa situationen. Blir det mycket samtal med pappa? När man väl träffar honom så blir det lite. Han hade en liknande säsong, sin första säsong i Djurgården, och när på åka ur så tog de SM-guld året efter. Så det får hoppas på samma grej. Fast det är SM-guld i år istället. Ja, precis.